Ja, det är gott. Ja, men gör inte så, Linus. Nej. Nej, tack. Nej, tack. Nej, tack. Tack, tack. Nej, tack. Varsågod. Varsågod. Tack. Ja, varsågod. Det går inte, Linus. Det blir spaghetti över hela dig då. Namn. Är det namn? Nej, inte så. Inte så, Linus. Ja, nu får du äta mat. Ska jag ta bort maten?